Tino Sadandajis bok Massutmaning föreslår lösningar på de integrationsproblem som Sverige står inför. Det här är kontroversiellt eftersom om man är beredd att diskutera lösningar så har man ju också indirekt erkänt att vi har problem och det är det inte alla som tycker. Ett bibliotek på Ekerö tar inte in Sadandajis bok trots att den säljer bra med hänvisning till sin värdegrund. De står i sin fulla rätt att inte ta in eller ta in vilka böcker de vill, men om böckerna måste bekräfta bibliotekets värdegrund så är det ganska märkligt att man till exempel lånar ut Mein Kampf av Adolf Hitler. Det är alltså inget konstigt att man väljer att inte ta in Tino Anandages bok, men att inte göra det med hänvisning till sin värdegrund väcker fler frågor än vad det besvarar.